Ja, välkomna till Kulturnyheterna. Och vi börjar med den brittisk-indiske författaren Salman Rushdie. Under helgen har många politiker och kulturpersoner världen över fördömt knivattacken han utsattes för i USA i fredags. Men ett antal konservativa iranska tidningar har istället hyllat attentatsmannen som sitter häktad just nu. Idag har den iranska staten också gjort ett uttalande där man förnekar all inblandning i dådet, men tycker att Salman Rushdie har sig själv att skylla. I stora delar av västvärlden likställs attacken mot Rushdie med en attack på det fria ordet. Men det har varit förvånansvärt få reaktioner i Mellanöstern, säger Sveriges Radios korrespondent Cecilia Udén. Det finns en viss trötthet på västvärldens upptagenhet av yttrandefrihet när det gäller västvärlden i arabvärlden. Det finns också konspirationer om att Rushdie skulle ha anlitats av väst för att smutsa ner islam. Det finns också en tystnadskultur och väldigt många författare och intellektuella är ju rädda för att själva drabbas. Orsaken till dödsdomen och hoten mot Salman Rushdie är hans fjärde roman Satansverserna som kom ut 1988 och orsakade stor vrede på sina håll i den muslimska världen. En översättare av boken har mördats, en annan har skadats svårt och en förläggare skjutits bland annat. Romanen är nu tillbaka på topplistorna. Men vad handlar den om och varför har den blivit så hatad? It's important to demonstrate that these threats don't work. And the only way in which that could be demonstrated is for me to show by my daily activities that I am not being sequestered as a result of these threats. Boken Satansverserna knyter an till en gammal teologisk fråga om några verser i Koranen där djävulen ska ha lurat Mohammed att tillbe tre andra gudinnor. Men verserna är omstridda. Alltså går vi tillbaka till islams historia så har det här striden alltid funnits. Att Mohammed var ju ifrågasatt redan på 1600-talet när han började förkunna den här religionen. Så det här är egentligen ingenting nytt. Utan det här... Jag tror att vi, för att kunna förstå det som händer idag, det som hände för över 30 år sedan, vi måste titta på kontexten. Boken bannlystes och brändes i flera muslimska länder och i Iran skulle den få en särskild betydelse. Det var 10 år efter att Khomeini kommit till makten genom den iranska revolutionen och inget hade blivit som han utlovat. Och kontroverserna rasar för fullt. Nu, när satansverserna kom, då fanns en chans. Och den här chansen gick ut på att man skulle fördöma författaren, bannlysa boken och den vägen säga att titta här, världens muslimer. Det är bara vi som försvarar islam. Det är vi som håller islams fana högt. Oavsett vad det här kan innebära för oss. Och på det sättet så fanns en chans att kunna ha den här ledarrollen för den muslimska världen. Idag har Irans utrikesdepartement sagt att Rushdie har sig själv att skylla och att han sårat 1,5 miljard muslimer. Men vilka är det egentligen som provoceras av boken? Är man bokstavstroende och ligger åt det fundamentalistiska hållet så är det lätt att liksom ha den här uppfattningen. Men som sagt, för andra muslimer som känner till islams historia och sett att det här är något som har förekommit så tror jag inte de reagerar särskilt mycket på det här. Salman Rushdie vårdas fortfarande på sjukhus och hans tillstånd är allvarligt. Följ den fortsatta bevakningen på svt.se/kultur. Och nu byter vi ämne. Det coolaste museet på planeten, så beskrevs 60-talets Moderna museet i Stockholm i en artikel i New York Times häromåret. Nu kommer den första heltäckande biografin om Pontus Hultén, museichefen, som blev en av den internationella konstvärldens viktigaste museimän. Konst på den tiden var en angelägenhet för en väldigt smal, specialintresserad publik. Och det var ju det som Pontus hade sin vision, att han bröt mot allt det här och blandade in andra konstformer, film, musik,
teater, scenkonst, performance, fotografi och så vidare för att bredda målgruppen, va? Pontus Hultén drömde om att konsten skulle spela en större roll i samhällsutvecklingen. Alla visste att Moderna Museet var det museet i världen där den mest intressanta utvecklingen skedde, va? Så att han var en självklar huvudkandidat för Centre Pompidou när det startade då. Efter succén i Frankrike får Pontus Hultén vara med och bygga upp ytterligare 4 monumentala konstmuseer i Tyskland, Italien, USA och Schweiz. Det blev en exportprodukt. Det var nästan som ett franchise-koncept som han åkte runt och satte igång på olika platser.